Asså, alltså, jag.. Jag såg ju Clueless.. Laila Bagge låt alltså. Oh my god, VAD CRINGE! what the fuck, asså alltså, nej.. Clueless! Du.. Varför lägger du upp sån cringe fucking låt alltså? The fuck, Vill du döda din kanal eller? Oh wait! Din kanal är redan död. Så det går inte att döda den ännu mer. Holy shit! Den här låten.. Och tänk.. Tänk också! Att han är 31 bast! 31 bast och gör sånt där sånt där sån där cringe alltså what the fuck uh, Alltså <laughs> Det finns inga ord, det finns absolut inga ord När man trodde det inte kunde gå värre så, uh, så blev det det. Uh, släppte en låt förut som heter Sin City och han stängde av kommentarsfältet för att uh, folk, uh, ja tyckte de var skitkeff och ja, uh, håller med Eh, snälla Cluelle Swede. Hold dig till rap roast. Eller rap. Inte någon sån här uh, som, som du försöker hålla på med. Da eh, fuck. Det här, var det, det här var det sämsta jag sett någonsin i hela mitt liv. Att man ens kan skriva en sån dålig låt och sen faktiskt publicera den. Ja uh, uh. Vad va, va, va mer kan man säga om den där låten på riktigt? Ni, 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 om ni inte har sett den så.. Det går inte att, att hålla sig för skratt och inte Cringea Det lovar jag er alltså! Det lovar jag! Gå in och kolla på den! Ah, det fin, det, jag ska inte säga någonting mer! Gå in och kolla på den och sen får ni se själva, den är så fucking cringe! Och det, den är dålig! Inget illa menat! Men den är jävligt dålig Men det var allt för den här gången och... Eh, om ni inte såg på, på kanalen så gör det gärna det, likea, kommentera om ni vill. Så hörs vi nästa gång. Shadow!